det är ganska tryggt. Det finns en bakgrund till professuren i naturgeografi. Jag sökte professuren i akvatisk klimatologi i läroslå. Jag konsulterade det moderna oraklet Google och hittades precis 3 träffar för akvatisk klimatologi, alla på Uppsala universitetets hemsida. Så det känns som verkligen ett nyskapande här att definiera ämnen, men det har långt förfluten i naturgeografi en gång i tiden. Så, naturligt vatten i ett föränderligt klimat, det är det som min forskning handlar om och jag kommer att berätta om idag. Vatten kommer i många former. Väldiga vågor, spelblank stillhet, porlande bäckar, droppande regn, ångande avdunstningen och fruset hav. I denna mörka november längtar jag efter lite mer av vattnets kalla pudervariant utspridd över landskap. Snö lyser upp nätterna så väl. Vatten är nyttigt. Människans viktigaste livsmedel vill Livsmedelsverket skylta med. Och vi använder vattnet på flera sätt än det finns former av vatten. Som kraftkälla, bevattning för våra odlingar, avlopp och en led att färdas över. Det är fyllt med liv, vackert. Det glädjer oss och gör oss rena. Människan är mån om sitt vatten. En viktig motivation för skapandet av Sveriges Naturvårdsverket var stinkande algblomningar i Mälaren, mitt i Stockholm. Viktiga framsteg gjordes och dåtidens problem i Stockholm är nu ett minne blott. Forskning vid Uppsala universitetets limnologiinstitution som klargjorde övergödningens orsaker var ett viktigt stöd i Naturvårdsverkets arbete. En stor del av denna verksamhet vid Uppsala universitet blev flyttad till det nya Naturvårdsverk och så småningom vidare till Sveriges lantbruksuniversitet. Jag har haft förmånen att vara verksam där sedan 14 år tillbaka i den nuvarande institution för vatten och miljö som professor i miljöanalys. Men 34 år efter att Naturvårdsverket bildades är samhället fortfarande inte nöjd med vattnet. I år har en ny myndighet skapats, Sveriges havs- och vattenmiljömyndighet. Den har tagit över ansvaret för vatten från Naturvårdsverket. Vad finns det då för problem med vatten? Det finns många. Från övergödning i Östersjön till kvicksilvergäddor till minskning av akvatisk biodiversitet. Men i grunden, om man kollar lagstiftningen, miljömålsarbetet, bedömningsgrunder och miljökvalitetsnormer, är problemet att vi förväntar att vatten och dess liv ska vara naturligt. Vatten motsvarar inte våra regelverkskrav för naturligt. Att ha naturligt vatten är ett fint mål. Och vem kan ifrågasätta ett sådant mål? Med risk för att bli utbuad och anklagad för tjänstefel vill jag göra just detta. Ifrågasätta hur klokt det är att sätta naturligt som mål för vatten. Jag vill först bedyra att jag är helt för en hög målsättning när det kommer till att undvika vattenföroreningar och förändringar i vattenflödet som är basen för akvatisk liv. Men att använda naturligt som måttstock är jag tveksam till. Vattnets kvalitet och mängd är alltför varierande i tid och rum för att med tillfredsställande säkerhet kunna bedömas mot ett administrativt regelverk. Även om det tidigare var möjligt har klimatförändringen sett definitivt stopp för ett regelverk uppbyggt runt någon fastställt system av mått för naturligt pH, färgtal, kvävehalt, fosforhalt, artrikedom, flödesregim och 2000 parametrar till om vi ska inkludera alla former av näringsämnen och spårmetaller som kvicksilver och kadmium. Min tveksamhet till det naturliga som mått är grundad i ett kvartssekel som vattenforskare. Jag kom till Sverige mitt i debatten om försurningsorsaker för att kartlägga effekterna av surt nedfall. Av en slump skickade min värld här i Sverige, Alden Roda,
Med till norra Sverige. Så långt bort från det stora svavelnedfallet som var värst i sydvästra Sverige. Det kändes lite opedagogiskt att bli tillsagd att studera försurning i Norrland. Men det visade sig vara ett genidrag. Det är en av många, men en av de mindre kända pedagogiska gärningar som har lett till att Allenrode har tilldelats universitetets pedagogiska pris i år. För i Norrland var det så klart att det var ett stort inslag av naturlig surhet i humusrika vattendrag och sjöar. Ta fenomenet vårflodens surstött. Det är ett riktigt dråpslag mot pH-känsliga fiskarter. Det verkade vara klart antropogent, den här pH-nedgången. Men vi kunde visa att visst var vårflod känslig för surnederbörd. Men även utan surnederbörd ger naturliga processer, utspädning av humussyra, en sänkning på 1-2 pH-enheter under vårflod. Att kalka bort den naturliga pH-nedgången är att sätta en viktig naturlig process ur spel. Och Sverige har satsat över 6 miljarder kronor på kalkning. Hälften av det ungefär på just att motverka pH-nedgången under vårflod. Sen dess har jag, som så många andra kollegor som letar efter mänsklig påverkan, ägnat en stor del av min tid åt att kartlägga vattenkvalitetens oerhörda variation i tid och rum. Först då vi känner den naturliga variationen kan vi identifiera människans inflytande. Markens variation orsakar mycket av den spatiala variationen. Upp till en 10 potens skillnad i koncentrationer är vanligt med den närliggande källflöden. Här exemplifieras den variationen med en bild ur en av våra artiklar i Environmental Science and Technology. Den här variationen ger upphov till en oerhörd diversitet i habitat som jag uppmuntrar mina biologiskt orienterade kollegor att kartlägga. Den naturliga variationen i tid drivs av vädrets växlingar. Humus, det ämne som färgar vatten brunt, är en nyckelparameter för vattenkvalitet och en som har ökat anmärkningsvärt under de senaste 25 åren. Det är inte ovanligt med en koncentrationshöjning på 50% i små vattendrag och sjöar under de sista 25 åren. Sveriges miljöövervakning har givit oss en unik chans att studera samband mellan vattenkvalitet och väder. Vi har visat i en artikel publicerad här, en artikel från Global Change Biology, att hälften av variationen i kolmängd från år till år är kopplad till nederbörden. Inom året är svängningar i koncentration av humus större. Och det framgår ännu tidigare att avrinningen, driven av nederbörd och snösmältning, samt markens temperatur är viktiga drivkrafter. Denna insikt i vattenkvalitetens stora variation har gjort mig mycket försiktig i all försök att definiera hur en bäck eller en sjö hade varit utan människors påverkan på nederbörd, kemi och markanvändning. Vi har nyligen publicerat en uppsats i Bioscience som visar hur stor inverkan variationen i humus har för våra bedömningar av försurningens utbredning. Är över 3/4 av södra Sverige icke försurad är det bara drygt hälften som inte är försurad idag. Det hänger på hur vi bedömer de senaste 25 års humusökning. Om det var en naturlig humusökning eller någon återhämtning till ett naturligt ställe, då har vi betydligt mer naturlig surhet eller oförsurade vatten i södra Sverige. Men om det här ökningen av humus är någonting som människor har orsakat, har vi mer försurning i södra Sverige. Visst går det att göra en rekonstruktion av det naturliga tillståndet i en välstuderad sjö. Men det är svårt att göra den sortens bedömningar av alla vattenförekomster i Sverige. Det handlar om hundratusentals sjöar och vattendrag. Men det är just denna sorts massbedömning som krävs av svensk vattenförvaltning efter anpassning till EUs ramdirektiv för vattnet. Och nu, när vädret inte längre är ett oskyldigt samtalsämne,
utan något människor påverkar, har praktiskt miljöarbetet men naturligt som måttstock blivit ännu svårare. Alla vill ha bra vatten och naturligt är den måttstock som används. Men naturligt vatten är föränderligt. Det ligger i vattnets natur. Både vädret och landskapet styr det komplexa mönstret av vattnets mängd och kvalitet. Det går inte med något enkelt regelverk definiera naturligt. De gamla grekiska filosoferna hade rätt när de debatterade om det var möjligt att stiga ner i samma flod 2 gånger. Och en funderade om det ens var möjligt att stiga ner i samma flod 1 gång. Det är naturvetenskapens uppdrag att försöka klura ut hur landskap, väder och klimat påverkar vatten. Rent vetenskapligt är det en fascinerande utmaning. Och decennier av noggrann miljöövervakning som startades av Uppsala forskare i mitten av 60-talet är ett bra grund för det arbetet. Vetenskapen kan hjälpa till att svara på specifika frågor. Hur kommer varmare vinter påverka spridningen av de mikroorganismer som hotar dricksvattnet? Universitetet ska utbilda människor som kan svara på framtidens frågor. Men vetenskap måste också hjälpa samhället att formulera de relevanta frågorna. Det är kanske viktigare att bidra till framtidens dricksvattenförsörjning än att debattera vilken vattenkvalitet som är naturlig. Min åsikt är att den gamla bekväma frågan vad är naturligt måste kompletteras med frågan vad är det möjligt att ha för vatten i framtiden? Och av det som är möjligt, vad vill vi ha? Detta är av vikt för Sverige, men framförallt för andra delar av världen med mindre vatten och mindre kapacitet att ställa om till förändring i klimat och markanvändning. Tack för den tid idag och för den chans jag har fått av universitetet att arbeta med frågorna kring vattnets framtid som professor i akvatisk klimatologi. Och tack till de kollegor och studenter som gör detta arbetet så givande. Tack så väldigt mycket. Intressant. Någon fråga? Varsågod. Vad du ser som den största utmaningen för din framtida forskning? Du har berört det lite grann. Fokusera lite mer kanske. Jag tror kolet har varit min stor älsklingsfråga och kommer att bli den älsklingsfråga för framtiden. Både för att kolet påverkar liv så starkt, att kolet har förändrat så häpnadsväckande mycket under de sista 25 år. Ingenting annat i vatten har ändrat ökat konsekvent under 25 år som humus. Kommer det att fortsätta? Kommer det att planas ut? Och den andra varianten med humus och kol är att det inte bara som klimat påverkar vattenkvalitet och mängden, men det här kol i vattnet är också en stor källa av kol till atmosfären. Och alla de stora internationella beräkningarna av kolbalansen och cykel har missat hur mycket kol färdas genom vatten och tillbaka till luften. Uppsalas forskning har varit ganska världsledande i det, men det har handlat mest om showerna. Och mitt forskning är vilket är det kol som verkligen kommer ut från marken, både som humus och även som koldioxid, redan nedbruten humus i marken som kommer ut till vattendrag och är borta inom 2-3 timmar. Som aldrig mäts i vår vanliga system att räkna den här kolbalansen. Så det är en jätteframsteg att ta koll på hur viktig humus i vattnet är för nedbrytning och sen kol tillbaka till atmosfären. Men det finns en hel del kol som vi inte ens ser därför att det är redan koldioxid när det kommer ner i vattnet och är borta inom en timme. Så kolet kommer att vara mitt huvudfråga. Men också gärna andra länder än Sverige. Det känns lite synd att jag hamnade i Sverige. Jag var på väg till Afrika och det var just allt det här pengar för försurning i 80-talet som gjorde att jag blev omdirigerad till att bli en försurningsforskare. Jag är fortfarande lite sur över det. Så
Och när SLU började hade en skogsutbildning i Etiopien, jag tänkte, ja, min chans. Men det var en 20-årig process att bygga upp skoglig utbildning i Etiopien. Och det dröjde 18 år innan de knackade på mitt år och sa, vi behöver en vattenforskare i Etiopien. Men nu har vi på gång för 10 år och ser fram emot att utveckla också den u-landsperspektiv i vattnet. Tack så mycket. Vi är glada att det blev Sverige. Ja. Och är det inte alla, kan man säga, det har varit de som vill kalka Sverige har haft olika åsikter över vart jag ska till. Ytterligare frågor? Om inte så avslutar vi därmed den här sessionen och jag tackar alla 3 talarna och tack så mycket.